började när jag var på jobbet en dag. En elev kom till mig som gjorde läxan så bra. Jag blev så lycklig att jag gav en läxa till. Sa att du får räkna ut boken om du vill. Hon sa det är faktiskt lov nu fröken. Jag går hem. Jag går hem, jag vill vara.